Idag är det nyårsafton, fast när ni ser det här så är det inte det längre. Nej. Då är det 2017. Visst känns det ganska nice, Ludde, med 2017. Jippi! Och idag ska vi inte vara hemma här, utan vi ska in till stan, köra Pokémon, bo på hotell och smälla alla smällare som vi har. Och bada på taket! Fyrverkeri heter det. Så att det här kommer bli en grym dag för oss. Hoppas ni också har ett bra nyår. Så kör vi! Som ni ser på skärmen där, så ser han att det är en Charmeleon på nearby. Alltså kolla vad bra det är, det här kommer bli en så bra dag! Och den är svin långt bort som ni ser. Där bort är den, så vi måste åka bil och hämta den. Vi har hoppat ut i bilen. Och det kommer på vår turtle också! Får jag se? Ja. Det är en vår turtle också. Charmeleon och World Turtle. Alltså, what the fuck? Och det är en Squirtle också. Är det undrar, alltså vet ni om det är någon starter Pokémon-event eller något sånt? Det här är ju helt... Nej, nej. Det är kul event. Gör det plus typ starter Pokémon? Det gör plus i event. Japp, det jag har gjort så att det blir enklare att hitta starter Pokémon. Kom igen då. Yes. World Turtle, nu går... Nej, nej! Jag håller på att fånga Warrows. Wow. Åh, okay, nu då. Vad fan, vi måste ju... Åh, titta vilka som kommer! Det är två Pikachu, men de blev här första. Pappa, det är någon som ringer och jag klickar den. Okej, vänta, vi väntar lite med de där två. Där är Charmeleon. Yes. Har jag inte tagit Pikachu först? Äntligen. Nej. Jag undrar om det är så här. Hemma hos oss där det är ganska dåligt fick vi en Charmander. Här där det är lite bättre fick vi en Charmeleon. Och i Gamla stan då kanske en Charizard. Ja, så borde det ju vara. Nej! Den fortfarande. Vad gör du? Om jag gör så här ofta så är det för att jag har ett sår på läppen. Jag vet inte om jag har... Jag sa. Den här kommer bli svår. Snälla. Kom igen. Det är alltid nice med Charmeleon och en World Turtle. Men, yes. Vad det blåser. Wow, vad gör han nu för CP? Åh, jag fick den. 133, ja men det... Nu håller jag bara på att fånga en Pikachu med tomteluva. Det kommer upp en Squirtle också som vi ska ta. Du skämtar. Den var här förut. Vänta, ni är Crash Bros. Vi hittar den här. Oh my fucking god, ni kör Charizard hemma hos mig! Det är det! Max, jag har inte kört Charizard hos dig! Den är här då! Alltså! Kan alla ta det nu? Det är Charizard borta! Vad är det? Vad är det? Alltså, Charizard! Ja! Den är mitt Charizard! Jula, jag får den mot dig! Ja, de fick den!
Jag känner igen mig. Ni är Crash Brothers. Nej, är det dem? Jag sett det jättemånga gånger. Alltså jag... jag kände igen mig. Men jag kom inte på. Jag kan visa också Charles av den här. Där. Och här är Recent. Den var här. Här är min bästa. Jag fick den här jag fick den i vad är det, vilken är det? Jag fick den i 10 som jag tagg i 2200. Jag blev skitglad. Det blir som Brain Blaster. Riktigt sura godisar. Nu är vi här i The Winery Hotel och vi ska fira nyårsafton här faktiskt. Lite annorlunda för oss, men det ska bli kul. Alltså den här dagen är helt sinnessjuk. Kolla, alltså Charmeleon, War Turtle, jättemycket bra. Nu kom den där rackan upp. Som ni ser här så är den Lapras nearby där. Så den fångar vi, kör vi. Lapresen kom fram, vi hittade den och min var bara i 785 CP. Jag vet att jag pratar lite fort där, men jag är stressad. Varför är det? Jag är en great one. Åh, jag tappar den. Vill ha den. Jag har en bok. Jag har 5 bokbollar. Om jag får en på kolla, det. Kolla, springer efter den. Kolla. Laprasen är här. Jag kan inte hjälpa mig att ta den. Vi kan släppa den ifrån. 7, 8, 5. Som mig, tror jag. Hur många är det kvar? Alltså den här telefonen är helt omöjlig att fånga. Man får inte till det där släktet. Alltså det här är helt... Nej, alltså det här, jag undrar verkligen vad som händer. Men varför kan det så? Jag får inte den fångas! Alltså det här är helt omöjligt! Jag träffar! Nej! Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Jag kan inte träffa... Jo, jag kan träffa en poäng. Tack! Nej. Ja, alltså jag kan inte göra curve med den här telefonen så att jag gör så. Jag kan inte göra. Yes. Fick du den Ludde? Mamma, du är jättebra. Nej, jag väntar att Spocky stoppar dig kvar. Jag har bara två stycken. Där står det, men jag har ingen pokébollar. Vi bara väntar på pokestoppet. Jag sitter på det här, väntar för att... Den poppa. För att jag har inga pokebollar kvar och jag måste vänta på pokestoppet. Här ser ni. Jag fick bara 2 bollar så... Vi börjar med att satsa en curveball. Yes, det var great throw. Och där fick jag. Jag fick 4 vanliga bollar. Fick du det? Ja, jag fick det. What?
Okej, nu sticker vi vidare till gamla stan. Ses snart. Nu är vi på Vapiano och äter vår nyårslunch som ser här. Pasta carbonara. Pasta carbonara. Pasta carbonara. Ska jag ta en Charmander? Vi är nu i gamla stan som ni såg på Vapiano. Ja, då är vi på väg till Charmander här som ni ser på skärmen där, tror jag. Kanske. Bra, där. Bra, där är skärmen. Så vi går och hämtar den. Nu fångar vi Charmander. Det är våran tredje idag, tror jag. Så det är säkert något event. Eftersom att man fångar inte oftast tre per dag. Vad kom du? Sen är Pikachu med tomteluva. Jag kan snart utveckla. Så kommer upp en Charmeleon. Här ser ni den. 227 CP. Åh, vad jag vill få den här för. Då har vi fångat två stycken idag. Två. Tre. Yes, jag fick den. Så. Klick. Och här har ni attackerna. Det är Ember och Flame Burst, om ni inte ser. Och sen CP var 227. Nu fortsätter vi. Nu är jag och pappa på vår lilla resa här i bilen. Och letar efter sushi istället. Och det kom upp ett ägg, så vi hatchar det. Jag får aldrig bra i 5K-ägg. En Poliwag. Badade, tagit slut på lite energier och fryser ihjäl nu. Alltså det är så här utomhuspool som ni säkert har sett med varmt vatten. Eller inte varmt för att det kanske är 24-25 grader. 28 grader var det. Det var 28 grader, det var skitant här ute. 28 grader i poolen, så nu fryser vi väldigt mycket. Och det är typ en plus, eller hur mycket är det? 5 plus? Ja, det är någon grad plus. Och nu ska vi ner på rummet, käka lite. Och sen ska vi bara njuta av fyrverkerierna. Min farmor spelar Pokémon, vilket är sjukt kul. Hon är level 26, vilket är ganska bra. Och så har hon kläckt ett 5K-ägg och ett 10K-ägg. Och hon har fått den där. Smurfska. Och sen har hon fått... Pichu. Hon evolvade här till där. Ni kanske inte vet det, men den här Shumon, eller vad den heter, Shmofka. Den är den raraste baby Pokémonen. Okej, nu ska vi visa hennes bästa Pokémon. Det här är hennes bästa, den är väldigt bra. Den Gyarados i 2572. Det är det. Jepp, det var bra. Sen var på den 2449. Bra, det är moveset. Bästa movesetet. Sen en till var på den med, inte bästa movesetet, sämsta tror jag. Och sen en till med bästa målsättet. Och ni ser sepen, jag hoppas det i alla fall. En till! Jag får aldrig. Okej, den här hade inte det bästa. Och den där har också bästa. Den här pinsen, 1823! Oh my god! Jag går inte på vad jag ska säga. Nu har vi våran nyårsmiddag. Sen så där ser det jättegott. Och nu ska vi spela Pokémon Monopol.
Sen ska vi gå på taket och titta på fyrverkerierna. Så, precis ses vi då. Nu kör vi. Hoppa, hoppa, hoppa. Tack! Men det här var inte så jävla snällt. Ni förstördes mina pyjamasbyxor. Nej, men min sojasås. Nu kör vi Monopol som vi gjorde i London. Och det köpte i London också. Det är väldigt chill. Nej. Vi sitter här och går med Sammy. Okej, vad vill du få? 4, 5, 6, 7, 7. 1, 1. Du ser att det går väldigt bra. Tack för att ni har kollat på den här vloggen / Pokémon hunting, om man säger så. Så vi ses i 2017. Hej då!